torsdag den 19 oktober. Jag har ju ett potatislass oupptaget än. Jag hade ju ett stopp i den med Holmatt upptagen. Men landet är ju ganska så fint. Vi får se vad som händer. Vi ska ha 24 att köra med idag. Och sen har vi fått hit en gammal julburen potatissprätt. Vi får se hur det här vill fungera nu idag. Så för att aktivera det hela så tar man den här handtaget, klämmer in, lossar bromsen och så sänker man hela alltihopa. Och sen drivs den av sin egna hjul här, så vi ska se vad som händer. Den här veven här används för att snedställa dragbommen för att få den att träffa fårorna. Och sen har jag även snedställt dragkroken lite ut här för att få den att gå ytterligare lite bredvid. Så jag hoppas att det här kan bli att funka. Vi får se vad som händer. Vi lämnar över kameran till farsan så får han försöka filma och aktivera maskin. Nu har ni låsläge. Vad är det? Ja, just det. Ja, just det. Just att jag har kört maskin åt fel håll. Vi hittade fel. Det var länge sedan man använde den här. Man har alltid haft en buck förut. Men vi ska få testera lite grann. Då får det potential att fungera i alla fall. Köra lite djupare och så ska vi kunna snedställa lite till. Vi får vända till vi hittar optatis. Där, nu börjar vi på att få inställningarna klara för oss. Vi har snedställt dragkroken lite ytterligare. Så nu går den på rätt ställe. Så den går och snurrar jättefint. Sen var det bara problemet att försöka hitta någon potatis i det här. För vad har vi för resultat kvar? Ja. Det är lite så där då. Något kommer ju upp i alla fall. Vi slänger det i skåpan så länge. Där ser jag en till som ligger gömd under. Där har det kommit fram en, men som sagt, de är ju vitprickiga. Och det går ju bort om man skrubbar dem lite grann. Men... ja, vi får se vad som händer. Vi fortsätter köra. Så återigen då upp med mackapärn. Så. Och sen får jag göra ett tomslag bort runt här och sen komma in på nästa får igen och köra hitåt. Då får vi se. Det är bara att jobba på här.
fan ännu djupare tror du? Det kan vi göra. Jaha, uppgrävt är du. Hittar vi nog potatis sen då? Inga enorma mängder som verkar komma upp i alla fall. Men här har vi några småttingar. Ja, ligger några till här. Ja, nu kommer tåget in i oss här då. Ja, vi fortsätter plocka och köra för att se vad resultatet blir. Det verkar funka med bra med själva sprätten i alla fall. Inte aldrig man får sätta sprätt på potatis. Så. Ska vi se då. Problemet att den gräver ju över allting igen. Men vi får göra så gott det går och gå och leta. Någonting kommer ju upp i alla fall. Och han har inte sönder dem så det funkar bra utifrån det. Några potatisar i fin storlek kommer i alla fall. Jag får väl köra harven genom det här och sen dra lite koll efter den också. Men det är inte helt hopplöst. Kommer hinka. Du egna venar, Peter. Va? Att du egna venar. Vadå? Ja, skulle man ha dem igen då. Ha, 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 ha. Kör en vända till sen, Peter. Ja. Vi har alltihopa en vända. Ska du se på fan, det kan vara mycket. Och nu är det alla fall. Ja. Och det här är rätt bra, och nu vänder på alltihopa så gräs och djävulskap på munnen. Ja, arbetet fortsätter. Ja, nu då. Slut på minneskortet i kameran och jag har inget annat som funkar, så jag får köra med telefon.
Ja, vi har kört igenom landet nu då med sprätten i vändan. Och jag har väl fått upp ungefär en fjärdedel av det jag stoppar ner i åkern. Så ytterst går det utdelning. Men vi tar och kör i vändan med kultivatorn och ser om den drar upp någonting också. Nu har vi ställt undan sprätten här igen. Den är det som sticker fram här. Så ute i åkern och gör ett nytt försök. Så, nu är ute i åkern. Så här nu rätt utav den sprätten. Och sen sänker vi tarven och åker med den. Bakom i alla fall. Jag har ju hinken där. Lite låga nu då, så är det ju mörk kant. Det är ungefär så mycket potatis som vi har fått upp strax under handtaget. Ja, ja, vi fortsätter att köra lite till. Så där, nu har vi kört lite mer med det här och jag har väl fått upp det mesta som är. Det finns några pyttesmå jäklar kvar här. Så ja, jag slänger dem i skopan. Jag har några till här liggande till hörnen. Annars har vi
fått ihop ungefär halva den där hinken som var. Så jag kör ett par vändor till nu med det här bara för att jämna ut det hela. Och sen är det klart med årets potatisskörd helt och hållet. Så tack för att ni tittat så här långt, så får vi se vad nästa film blir. Om jag får fart på lite mer kameror och grejer till imorgon bara. Eventuellt ska jag försöka gräva lite dräneringsslang framför maskinhallen. Så fram till nästa gång vi ses. Ha det jättebra. Hej!